of land around here in the area belonged to Denmark and Norway, and only a small piece of land was actually Swedish. That's why when we built our city, we built a 7-meter high city wall to protect ourselves. The old stones that we see on the left side of the canal here, they date back all the way to the 18th century. They were once part of our city wall. We had 3 gates into our city at this time, and the first one, the King's Gate, stood on what we today call Kungsportsplatsen. That's where we started our tour. Kung means king in Swedish. Och våran stadsmur, den behöll vi faktiskt hela vägen upp till på 1800-talet här i Göteborg. Då var danskarna sedan länge borta, så vi valde att riva henne. Vi hade haft många bränder här innanför vallgraven under en kort period, och därför så bestämde vi att alla byggnaderna här innanför, de skulle vara byggda i sten. Då var det många gator som byggdes om, bland annat Stora Nygatan som vi nu åker ut med här på vår vänstra sida. Ja, den här gatan, vi gjorde en liten tabbe med henne. Det var så att vi började i 2 ändar av gatan och byggde husen tills vi möttes i mitten. Det var bara det att när vi kom till det här huset med röd dörr här, då hade vi inga siffror kvar. Så därför heter den här byggnaden Stora Nygatan 17,5. So we kept our city wall here in Gothenburg all the way up into the 19th century. By then, the Danes were long gone, so we decided we didn't need the city wall anymore, so we tore her down. We had a lot of fires in the area during a short period of time, and that's why we decided that all the buildings here inside the moat, they had to be built in stone. Among them, the beautiful synagogue built in 1888. Den vackra synagogan ser vi också där på vänster sida, byggdes 1888. Yes, some streets had to be rebuilt, such as Stora Nygatan, which we're now passing here on our left side. This early on became a really popular address in our city. This is where the richest families would live with their servants, and they could live in one of these huge buildings all by themselves. Tittar vi istället åt höger så ser vi den vackra trädgårdsföreningen. Och trädgårdsföreningen, den byggdes just för att de här rika familjerna skulle ha någonting vackert att titta på andra sidan. Trädgårdsföreningen är inspirerad av engelska trädgårdar. Här har vi idag bland annat Palmhuset och Rosariet. Det är öppet för allmänheten. Och i Rosariet så har vi 4 000 rosor. So guys, on your right side here we have the beautiful Garden Association, one of our many parks here in Gothenburg. This one was inspired by the English gardens. Among other things, we have the Palm House and the Rosary. The Rosary has 4,000 roses in it, so I really recommend you to go there on your trip if you have time. It's open for the public today. Coming up in just a second, we're going to pass under what we call the Old Lock Bridge. After the bridge, I want you guys to look up to your right side and you will see the Old Lock from 1873. This is where a toll station used to stand, where you would pay a small fee to get your boat moved from the moat here onto what we call the Poor Man's River. Then from the Poor Man's River, you could be moved once again all the way over to the Mölndal River. Vi åker nu under den gamla Slussbron. Sen vill jag att vi tittar upp till höger, så ser vi också den gamla Slussen från 1873. Det var så här som en betalstation förr i tiden stod, där man betalade en liten summa pengar för att få sin båt slussad från vallgraven här över till vad vi kallar för Fattighusån. Och sen från Fattighusån så kunde du bli slussad en gång till hela vägen över till Mölndalsån.
hette det då fattighusson? Jo, det var för att det stod ett fattighus här bortom posthotellet. Och det stod här redan på 1700-talet. Det var ganska ovanligt på den tiden att ha ett fattighus i större städer. Men vi hade det, och där kunde de mindre bemedlade i vår stad få ett mål mat om dagen och oftast en säng för natten. So why was it called the poor man's river? Well, that's because we used to have a poorhouse standing here by the post office hotel. And already back in the 18th century, it was